Ja du, Viktor och Filip. Igår var det SCB och idag var det Socialdemokraterna. Vad har vi att säga om dagens incident, Filip? Jo, det är väl som vanligt att de som söker att bli folkvalda i det öppna på Östersberg står för transparens, medan verkligheten vittnar om något helt annat. Mm. Ja, Viktor, och lever vi verkligen i en demokrati när det förhåller sig så som det gick till idag? Nej, verkligen inte. Alltså, de blir jättenervösa så fort de ser en kamera och man ställer frågor på saklig grund. De frågar varför, vilka är ni? Bara, ja men strunt i person, det är ju saken vi är där för att fråga. Liksom. Så nej, ingen demokrati. Vem är ni? Jag heter Viktor. Jag heter Filip. Ja, och då kan ni stänga av kameran. Men är inte ni offentliga personer? Någon av er är väl politiker här? Absolut. Ja. Och... Men vi vill veta vem ni är och vad syftet är. Viktor Persson, jag är en orolig medborgare med tanke på läget i både vårt land och i omvärlden. Mm. Det är därför jag filmar och jag har fått höra så mycket skit för att ställa vanliga frågor om allt möjligt liksom. Så det är faktiskt för både min skuld och din skuld. Så alltså jag har ingenting att dölja, jag förutsätter att det inte har någonting att dölja. Du är politiker inte. Men samtidigt är... så kanske man inte vill ha media. Vi vet ju inte vad ni är här för. Nej, men det var det jag precis förklarade för. Ja. Mm. Men alltså om du inte har någonting att dölja och du står för vad du säger. Varför kan det inte vara på film nu liksom? Det är ju du som söker förtroende för folket. Absolut, det är ju det, vi gör tillsammans. Men jag vill inte bli filmad. Nej. Jag menar alltså om det nu är demokrati och du står och söker förtroende för folket men du vägrar svara på frågor på film av en vanlig medborgare. Alltså är det värt att kalla det demokrati då? Om demokratin bygger på att folk ska få säga sitt lugnt och sakligt och lugnt. Men är det bara jag som tycker det är märkligt? Ja, det är det tydligen du. Mm. Alltså, står ni verkligen för demokratin när ni beter er på detta vis? Men det är ju inte alltid så att man blir bekväm av att det kommer någon med en kamera och gå nu. Det tycker man att jag ställer gärna upp och prata med er. Det gör jag. Mer än gärna. Det var verkligen inte meningen att komma och verka lite bordös när jag dök upp. Det var meningen, men jag var inte med att trampa någon på tur. Ja, så ingen av er är beredda på att svara på frågor på film. Alltså enkla vanliga frågor om samhället som berör oss allihopa. Vet du, vi är ju, jag tror vi blir ju filmade av radio eller intervjuat i radio och eller. Men vänta här nu. Vad säger du då? Jag säger att det är lite taskigt att hålla på och filma så här. Det är ingen annan som gör det. Antingen kommer ni från något annat parti. Nej, men istället var ni kommer ifrån. Jag kommer från Tollarp, men jag bor där borta. Nej, du representerar säkert precis ett parti någonstans. Alltså, det är ingen annan medborgare som kommer fram och filmar så här. Eller hur? Vad är problemet med kameran? Ja, vet inte, står du svar och tar ner den? För att jag blir kallad alla möjliga sorts epitet på tummar och under. Jag är allt från konspirationismens härförare till nazist, till antisemit, till fascist. Alltså allt du kan hitta på. Ja. Mm. Och det är du eller? Nej, jag kallar mig människa, det är där jag börjar. Ja. För vi alla måste få säga sitt. Jag struntar om man är blå, om man är grön eller vad man, om man vill kalla sig AIQ-are eller göteborgare. Jag bryr mig inte om det. Alltså, vi är alla människor. Hur tycker du samhället ska se ut då? Men jag tycker som sagt att det är märkligt att vi har ett demokratiunderskott av historiska proportioner på grund av det monetärmekaniska systemet och dess funktion. Mm. Och där är... Ja, det är ingen som adresserar detta problemet i de politiska kulisserna. Nej. Och jag kan tycka det är lite märkligt när det är ekonomin som styr politiken. Ja, jag undrar ju varför inte några politiker pratar om detta problemet. För det är ju liksom inte något hittepå-problem. Och problemet har ju funnits ett tag liksom. När jag växte upp, alltså jag var inte så medveten när jag var 5-6 år gammal. Men jag minns inte att min farmor pratade om fattigpensionärer till exempel. Och det har man hört en hel del nu om i tidningar och... Samma dag är det brister i skola och viktiga samhällsfunktioner. Och det är väl det som vi håller på med, samhällsfunktioner. Alltså, tillsammans vi kommer fram till det bästa. Och då kan jag tycka det är märkligt att de rikaste är väldigt, väldigt rika idag. Och de fattiga blir bara tyvärr fler och fler. Mm. Och de jobbar vi ju för. Sen diskuterar vi ju gärna politik. Nu ska vi ju säga att vi...
som står här är kommunalpolitiskt aktiva i första hand. Och vi kanske inte tänker dagligen på det, vad du kallade för det bankfinansierade monetära systemet. Är ni beroende av ekonomi eller är ni inte beroende av ekonomi? Det är klart vi är beroende av det. Vi har ju en ideologisk grund i socialdemokratin om att vi vill förändra världen och göra den mer rättvis och jämlik och så. Det är vårt politiska ideal. Och det pratar vi ju gärna om naturligtvis. Det är så idag att sättet som vi skapar pengar på. Alltså vi går in på banken och lånar pengar. Det skapas nya pengar. Riksbanken har själv skrivit detta. Att penningmängden ökar främst på grund av affärsbankernas kreditgivning. Problemet med detta är att man skapar inte beloppet för räntan. Och räntan är en funktion över tid. Till en början så fungerar detta system rätt så bra. Och det är det som ni har varit med och byggt upp i samhället. Alltså vi har byggt upp efter krigen liksom. Så har vi byggt upp det. Men det är oundvikligt att det blir mättat på skuld. Och när det blir mättat på skuld, då blir det en för hög icke-produktiv belastning på systemet. Och det är därför bankerna har historiskt höga vinster till historiskt höga räntenivåer. Alltså idag är det ju trots allt så att mindre än 10 personer äger lika mycket materiella tillgångar och pengar i världen som halva världens befolkning. Hur ställer ni er till detta? Vi vet hur orättvisorna ser ut i världen och det vill vi förändra. Men den typen av resonemang som du för är bättre att diskutera med nationalekonomer än oss kommunpolitiker. Jag tror inte vi kan matcha dem. Jag kan i alla fall inte göra det. Matcha de teorierna du har. Utan det är bättre att gå och filma och prata med nationalekonomer om det. För då tror jag att ni kan få bättre svar på det än vad ni kan få utav mig i alla fall här. Så jag begär inte det bästa svaret av dig. Jag tycker bara det är väldigt märkligt att ni står här och vill samhällets bästa och de fattiga. Och ja, och ni vill ju allas bästa förutsätter jag. Men ändå så undviker ni att adressera ett problem som är så uppenbart. Alltså idag, just nu, så har vi en icke-produktiv belastning på det finansiella systemet. För att vi ska ha en värdemätare för utbyte av varor och tjänster som gör att det kostar oss 400 miljoner kronor om dagen. Men jag tycker det är lite märkligt att de ska plöja in 400 miljoner varje dag. Ja. Alltså jag känner att kanske 419 hade varit bra till samhället istället. Vi bryter det här för det är ingen idé att ta upp dem. Ta det med Stefan Yngves. Ja, men kan du förmedla kontakten där till mig? För nej, hur ska jag få tag på han? Hade träffat honom sa du. Nej, det var Magdalena Andersson. Ja, någon där. Så ni men alltså, vi ignorerar inga problem. Men varför sätter ni inte in i det? Alltså jag har förstått detta efter att försöka läsa lite och räkna lite. Alltså det tar liksom inte, det är inte 5 års universitetsutbildning som tar för att förstå detta. Alltså det är simpel. Jag känner en 8-åring som förstår detta. Och ni skiter i det. Nej, vi skiter inte. Men det är det du står och säger. Det sa jag väl inte. Ni vägrar att diskutera detta på saklig grund. Liksom. Fattar ni inte att inte jag är expert på det. Nej, inte jag heller. Jag är inte ignorant. Men skriv debattartikel om det. Eller något. Eller gör opinion på annat sätt. Häromdagen. Eller nej, nu gör jag det för. I januari så var jag på lokalradiokanalen här i Kristianstad. Och pratade med dem där och frågade. Jag har en grej som jag vill ta upp i radion. För jag anser att det är viktigt liksom. Hon skulle höra av sig när hon har tid. Jag frågade henne här om veckan och hon hade inte haft tid. Det hade fallit mellan raderna. Hon skulle höra av sig när hon har tid. Det kan nog inte vi påverka just. Nej, men var vill ni att jag ska vända mig? Alltså, jag fattar att inte ni är experter på världsekonomi. Men jag hajar det liksom. Jag begär inte. Sätta in en artikel i tidningen. Ja, alltså, jag har kompisar som har skickat till tidningen för 4 år sedan. De väntar fortfarande på svar liksom. Jag är ingen som tar i bankfrågan. Eller, alltså, vi bör reformera banksystemet. Varför är det så liksom? Och ni är beroende av ekonomin, men ni vägrar diskutera ekonomin på saklig grund. Nej, vi vägrar inte, utan det är väl så. Ja, men ni vet ju inte något om det. Ni kan inte det, ni vet om det, ni vill inte prata om det. Nej, vi pratar om de lokala frågorna som vi berör. Jo, men alltså ekonomin, den berör oss allihopa, oavsett om det är här nere eller om det är hela jordklotet. Vi kan inte blunda för det, alltså dysfunktionaliteten i samhällsstrukturen. Jag menar, vill ni lämna efter detta till era barn och barnbarn, liksom att jorden är globalt skuldsatt? Alltså. Men jag tror inte det leder till någonting mer att prata om det. Nej, det exponerar er för vad det är. Att ni är falska profeter och försöker vinna befolkningens förtroende när ni inte diskuterar på saklig grund med vanliga medborgare. Alltså skäms på er. Jag tycker vi får inte. Ja, tyck det. Men tycker jag ju vad det är liksom. Ja, du får tycka det. Ja, har ni något att dricka eller? Kan man få en kopp kaffe? Kaffe har vi inte. Det hade ju gått på den här problemen nu.
Du får bli hur förbannad du vill, det är min mänskliga rättighet. Du är en folkvald politiker som inte kan stå för sitt ord. Det är väldigt osmakligt. Jag menar, vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna. Jag menar, vi behöver bankerna. Vi behöver bankerna.